Att vara ledare i Friluftsfrämjandet är en fantastisk förmån som möjliggör att jag får vara med och påverka och hjälpa folk att komma ut i naturen. Det tycker jag är jätteviktigt. Och det som inspirerar mig mest med det här, det är ju att försöka hålla folk som inte riktigt kan eller inte vågar att själva komma ut, att vi kan ge dem en liten hjälpande hand på vägen. Att det finns någon de kan hålla i handen så att det känns tryggt och bra. Lyckas man med det, då är det en bra dag.